Tysta, varsågod. Vilken är din bästa minne från Grymtaskolan? Mitt bästa minne från Grymtaskolan var när vi vann 1 000 kronor från Framtidskören. Och med de kronorna vi gjorde jättemånga olika roliga aktiviteter utanför vår trädgård. Och det var jätteroligt. Det var sådana där tävlingar. Och efter det fick vi ha fest. Och det var jätteroligt. Tack.